Det är fullständigt självklart att min högsta önskan är naturligtvis att vara kvar här. Det här är ju bland det bästa som har hänt på väldigt, väldigt länge i mitt liv. Jag måste göra den här resan nu i livet. Och jag ska inte säga att det är sista chansen i mitt liv att göra någonting, men det är enormt bråttom.